Multi-Phantom Creations. Hej och välkomna till Midnight's Let's Play. Och idag så ska vi spela ett Lego-spel. Lego Island 2. Oh yeah. Vi skulle kört ettan också, fast vi kunde inte få det att funka överhuvudtaget. Så det bara skiter i det. Det bara vill inte. Både du och jag spelade detta när vi var små. Mm, faktiskt. Så, nostalgi time. Till skillnad från de förra spelen nu kommer vara hemskt. Nu kommer våra barndomsdrömmar krossas. Verkligen. Antagligen. Krossas i 1000 Lego-bitar. Precis. Let's begin då. Nu är vi inne i spelet. Alltså vi skippar alla menyerna och sånt här. För vem märker med det? Det här spelet laddar i en halvtimme typ. Man får se en sån här jävla pizza snurra runt. Och man bara yeah. Vi ska nu ge pizzor till folk för att få klossar till att bygga ihop vårt hus. Är det det vi ska göra? Det är det vi ska göra. Jag kommer ihåg storyn. För att du vet, jag har spelat det här spelet så många gånger när jag var liten. Du har kört så många speedruns för detta, va? Ja, precis. You're looking good, Pepper. Alltså så nära de står varandra och bara, you're looking good, Pepper. You're looking good. Precis. Oh nej. Det är FRA. Övervakningssamhället. Grejen är, jag tror inte du kan gå in i några byggnader. Alltså inte dessa i alla fall. Om du ska gå in i en byggnad så måste du självklart vänta i en halvtimme på att de ska ladda i byggnaden. Visserligen. Så. Okej, ska vi sno den här bilen? Ja. Hello Pete. What the fuck is happening? Någonting har gått fel. Någonting säger mig att det här är väldigt fel. Okej, nu har vi en ambulans. Ska vi köra över pedestrians? Jag kör inte ner vattnet. Vad? Kan du inte gasa längre? Det är en backa upp alltså. Ja, men kom igen. Har du aldrig kört ambulans i en uppförsbacke? Nej. Du får juxa lite med knapparna så funkar det. Det här är alltså kartan över... Här är Lego Island. Ja, det finns en hel databas om alla personer. Detta är FRA:s högkvarter. Precis. Det är här de samlar all information de får in. Alltså, de måste ju filma att hon har framför en greenscreen för att få den bilden. Ja. Så de har tagit in andra bara, kan du springa framför en greenscreen? Visst är inte vad vi ska ha det till. Nej. Eller så har bara filmat när du inte joggar, för hela ön är helt grön. Ja, i och för sig, det är ju faktiskt. Vänta, de övervakar polisen också. Oh my god, det de är över polisen alltså. Det värsta Illuminati detta. Jag tror vi har hittat en konspiration på Lego Island alltså. Vi har inte ens spelat i 10 minuter. Och här kan man göra abort. Så nu ska vi då gå och lämna pizzor till fler folk så att vi kan få ett hus. Alltså tänk om det var så lätt i verkligheten att man kunde så här gå runt i stan och lämna pizzor till folk som man själv hade gjort för att få bitar till hus. Ja precis, du vet istället för sån här meny man får bara när man kryssar in och man köpt en pizza. När man köpt 10 så får man den 11 gratis. Om man köper du 10 så får du ett gratis hus. Precis. Det har de på Martin Timmels pizzeria. Från en gratis hus. Det är Martin Timmel som snickrar ihop det också. I alla fall, de första få bilderna man får se är Martin Timmel som snickrar ihop. Så är det någon annan som gör det. Som man hör in. Wow, här är vårt hus. Fint hus vi har. Okej, vi dumpar den här bilden i orden. Ja, alltså, vi måste ta bort alla bevismaterial. Ja. Wow, det är ju fan han Tiesto på fan. Eller Avicii. Eller Apizzi. Aha. Det var så dåligt så tydligt, liksom ett par sekunder innan man fattade den. Det var i alla fall ingen jordvits. Det är inte mina jordvitsar. Alltså kolla, det är verkligen FRA, fucking bevakningssamhället. Alla har en kamera på sitt hus. Vänta. Oh my god, det kommer han också. Åh, oh, de spelar fotboll. Fotboll. Fotboll? Fotboll? Keeping busy, huh, Pepper? Keeping busy, huh, Pepper? Pepper's pizza makes me dribble. Pizzan får man dribbla med. Det är så att när jag spelar bara sådana stora basketmänniskor, då måste jag fan ha en sån här pizza bredvid mig för att kunna dribbla. Alla bara står och vinkar. De är så himla vänliga. Jag hatar dem. Det är precis. You like my new moves, Pepper? Wow, pizza. Den där awkward tystnaden som bara betyder att nej, jag gillar inte dina moves. Men då suddenly I'm real hungry. Det var du som beställde pizzan. Alltså... You're just another brick in the wall. Vänta. You're just another brick in the wall. Pink Floyd-referens. Snäll. Jag tror ingen egentligen har beställt pizzan utan han bara kommer fram och bara, vill du ha en pizza eller? Ja. Och de bara, han visst, jag antar att jag är lite hungrig. Bara, ta pizzan. Ta pizzan för fan. Jag måste få ett hus. Ta pizzan. Han har stulit alla pizzor så de måste snabbt som fanken bara sälja dem. Här, ta pizzan. Och vad finns här? Åh, en tågräls. Och, wow. Vad i hela friden är detta? Superman! Vad i hela friden ska vi? Nej, han kommer att kidnappa oss. Raping time!
Jag tror det här är för att lära barnen om så här tågsäkerhet. Om du kommer ut på spåret så kommer det en flygande legobo och räddar dig. Mr. Mail. Jävligt kreativt namn right there, alltså. And I would manage to sort the mail much quicker if I wasn't being interrupted. Oh, snap. Han är fan inte värd en pizza, den jäveln. Jo, han är rätt i finalen. Ta den pizzan då, fan. Jävla postdispär, jävel. Alltså den där bron, det där ser ut som någonting jag skulle kunna byggt när jag var liten typ. Alltså för jag hade så här jättemånga olika färdeklossar typ. Och jag sket i om det så snyggt ut, jag bara typ satte dem där i random ordning. Och det ser ut som att det är det de försökt emulera. Åh, oh, en britt också. Han får sin britsa nu. Sin britsa. Känner att det här avsnittet kanske inte bara ska vara dåliga ordvitsar om pizza. Va? Kom igen. Det är därför jag kom hit. I'm on top of the world! Wow, wow, wow. Wow, värsta raketen! Och han står och hamrar på sitt band där. Han står och hamrar i luften snarare. Building things for the Lego Islanders is so satisfying. För att den här får vi så vifta runt så här, typ så kommer den magiska... Tänk om bygger på att det var sånt verkligheten, det hade varit kul ju. Ja, precis. Det hade jag också börjat jobba med. Okej, nu åker vi ner härifrån. Med lite stil, va? Wow, bodacious! Skate or die! Där är Pizza Palace där. Oh, de kan få välja pizza. Va, vår pizza är så äcklig, kan inte du ge oss en pizza? Vänta, så de ville ha en pizza av honom. Okej. Okay. Va, fan, alltså, din pizza är så mycket godare än vår. Vi önskar vi kunde vara lika bra som dig, Pepper. Wow, wow, wow. Här är en helikopter. Du kan flyga helikopter i spelet. Nu ska vi flyga. Wow, GTA 5, go fuck yourself, seriöst. Nej, jag spelade när jag var liten. Ja. Så tror jag inte jag hittade helikoptern. Fast alltså, den var ju rätt där, den var ju mitt framför ögonen på. Jag tror inte jag lärde mig använda den. Ah, det är inte direkt några svåra kontroller. Nej. Håll käften. No offense, Basse, men du var uppenbarligen dum i huvudet som liten. Ska vi kolla om vi kan lämna här ön? Jag tror att det kommer vara någon comeback, bara att Felix, du var faktiskt också dum i huvudet när du var liten. Men Basse, du bara accepterar det. Bara, ja, jag är bara dum i huvudet när jag var liten. Okej. Okay. Ska vi flyga till annan då? Det kan vi inte. Spelet bara loopar. Det är som Pac-Man. Man kommer upp på andra sidan, så wow. Är det samma skit. För vi är ett fult hus han får, alltså. Det är helt gott. Men Basse, tänk så här. Han får det genom att ge bort pizza. Ja. Vad fan förväntar man sig? Visserligen. Det är ett fullt billigt hus, jag menar. Ja, visst. Hello, Mrs. Post. Yours is the top box. Margarita, right? Vadå en margarita? Det är samma jävla ingredienser på som på alla de andra pizzorna. Den där pizzan är typ så här tjock. Så alltså, vi fick inga bitar av den jäveln. Snåla, jävla, äckliga, fuck. Okay. Det är han snubben. Han som vi kollar på FRA-filerna. Mm, jag vet allt om dig. Jag vet vilka pizzor du gör. Skulle han inte ha någon pizza? Nej. Kanske imorgon. Är det bara för att vi snukar till hans privatliv? Kom igen. Var inte så butthurt. Sånt ska du bara acceptera. Kom igen. Han bara vinkar när du snurrar så bilen kör iväg. Hej då. Ha det så kul med min bil. Dude, I'm too super to eat pizza. You'd better try over there. Så du får bara få vår pizza här? Mm. Mm-hmm. Få vår pizza här. Du ska inte göra reklam på pizza här nu. Nu har vi inga fler pizzor att dela ut. Vi har inga fler mutor. Så vad ska vi göra? Snacka med alltså, Postis Pär. Annars får vi kolla på en Let's Play av detta. Kolla vad vi kan göra. Fast vi gör ju en Let's Play. Det är det här folk kommer att kolla på för att se vad de ska göra. Inga får veta någonting. Det går inte att köra ner folk. Alltså, inga bra bilolyckor i det här spelet. Det är inte alls som GTA. Alltså, man ska aldrig underskatta en riktigt bra bilolycka. Precis. Ja, ja. Öns enda fängelse till. De har bara en skurk, så att du menar. Just det. Quick, get over to the pizzeria. Ja, men ska man dit först? Har du aldrig varit på en pizzeria? Felix, du så ska vi gå hit. Håll käften. Ja, men jag visste inte att man skulle göra den ordningen. I'm just a humble pizza guy. I don't know anything. Pepper, you're here. I'm a stereotype. Oh yes, oh yes. Flippity-bappity. Ska vi skippa dialogen? Ja, jag tror jag kan skippa dialogen. Den är inte så mycket att hurra för. Nej, det är bara hoppity-bappity-bappity. Bappity-bappity. No offense, gamen. Oh, cutscene. Fast vänta, han landade där och sen så kom han ut in genom dörren. All I needed was one small chili for my patented bricks to dragon breath. Han kommer ta sig ut nu, spoiler. Har han alltid bakhuvud, bara... Ja, här i nacken, han har... Här har vi en ansjovis. Jag får alla penjo. Nu bara sprutar ut frukter i hans öron. Han blåste så varmt att dörren öppnades. Dörren bara, nej, eat doing this. Just det, detta är så jävla fullt. Den där boken, det är typ strukturen som alla husen är byggda utav typ. Så när han river ut sidorna ur dem,
typ förstörde husen på något konstigt sätt. Det är alla legoräkningarna. Det är alla legoräkningarna, och när han rycker ut dem så sprängs husen typ. Så det är klarsmusik samtidigt och bara. Ja, precis bara. Hela er värld förstörs, glad musik. Wow, en snurrig sprättgrej. Som laggar asmycket. Nu har de ingen mat, för pizza är uppenbarligen det enda de äter. Ja. Vänta, kommer vårt hus som vi precis byggde förstörs nu också? Ja. Lönt. Ja, du ska döda de där robotjävlarna. Wow, där dog en. Det är de med så här med färgade skallar som vi ska döda. Mm. Vänta, det där lät jävligt fel. Det är bara de vita som får överleva. Han har en ganska long range ändå. Ja, faktiskt. Varför måste det vara så himla öppet? Kan inte bara vara ett linjärt spel? Basse, du har bett om open world. Nu har du fått open world. Mm. Var nöjd för fan. Men det suger. Ja, det gör det definitivt. Det är ett sånt spel där man verkligen önskar att det inte vore open world. Ja, jo, faktiskt. Eller i alla fall att den här världen var mindre. Men det där går nog. Nej, det var två stycken. Det var de röda. Det var de röda. We did it. Vi dansade. Hurry, Peppa. Get to the information center. Ska vi in där då? Jag tror vi ska in där. Ah, det är som whack-a-mole typ, fast... Whack-a-gubbe. Whack-a-gubbe. Tryck på any-knappen. Upp, ner, över. Okej, okay, det var svårt. Varför är han ens inne i maskinen? Eller han är inne och jagar dem och bara... Åh, kom ut här, gubbe. Bonka dem för fan! Egentligen, varför är de här robotarna inne i maskinen? En bättre fråga är, varför finns den här maskinen? När de inte ska slå sådana här robotar, vad använder de då maskinen till? Jag vet inte, de skriver ut papper och kollar på radar. Jag vet. Let's get... Heals me. Yes! The horror! Det är så mycket roligt när man bara trycker och ser random saker de säger. Jag kommer att förstöra dina tangenter. Alltså. Boing, boing, boing. Jag kommer att drömma mardröm om det där boing-ljudet. Alltså.